Kom igen, kom igen! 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 Kom ig
Ja,
Fucking touch, you move the ball! Bro, Hugo!
Hold, hold, hold. You go. Yeah, yeah. Make your demand. Hey, Oli, come here, don't stop soon. Make your demand, stop soon. Oli, Oli. No, you. Come here, come here, come here. You go. Nara, nara. Dritta, dritta. Kör! Vad bra! Hey!
Spela för honom, jag får inte. Vi kör princip. Här, Thomas. Thomas. Lyfta fram! Lyfta fram! Hur går det? Du håller där. Milla! Bra, Dominik! Ja, utslaget! Gå framåt! Hugo!
Hugo! Gånger, gånger, gånger. Det är bättre.
Bra match, bra!